Ja, men stopper ni det den da? Nei. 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 Han er overlykkelig. Det er ikke jeg. Faen, det skulle jeg. Hva fort du sprang? Ja, jeg har fastnet bare i grisen. Nei, det var... Fan. Det var ju svårt att fånga grisen för att den var ju så himla... Den var ju snabb med. Nej! Nej! Så Carl Petter och den höll ju på att tävla där på grusvägen och sprang bröver varandra för han skulle försöka hinna kapten. Men ja, den var snabb. Nej, stå inte titt på bröstet utan var med. De var väl kanske inte till så stor hjälp under grisjakten. Jessica stod ved meg til å titte innenfor overrålen når grisen sprang. Men, var med litt. Du greier med, var med å føse siden da. De tykte Nora var mye roligere å titte på meg, når jeg sprang og jaga den der stakkars gylta, det tror jeg. Ja, men! Den hoppet jo på med dette. Gå inn her, du. Nei, så var den.